Välkommen till Catella Arena och den tredje speldagen av Catella Open. En av fem svenska futures. 25 000 dollars turnering. Innan jag presenterar de som sitter bredvid mig här ska vi gå igenom lite vad som har hänt. Vi vet att det är 9 svenskar som är inne i huvudturneringen. Igår förlorade Filip Bergevi och idag fortsatte förlusterna för svenskarna. Simon Ytbarek, Lukas Renard och Christian Samuelsson föll. Men sen bröts trenden tack vare Gustav Hansson. Och nu har vi två svenskar igång här. Det är Carl Friberg och det är Sam Taylor. Och vi, under den här sändningen så kommer vi få lite rapporter hur det går för dem. Vill ni så kan ni naturligtvis se matcherna på livestreaming. Adressen hittar ni inne på hemsidan. Jag som sitter här, jag heter Jonas Arnesen, och när man sitter så här som en studiovärd då brukar man ju presentera gäster. Men det känns ju jättekonstigt, för det här är ju inga gäster. Till höger om mig så Magnus Norman, tidigare världstvåa, Grand Slam-finalist och grundare kan jag säga till Good to Great Academy. Det var Magnus som en dag kom på idén att det ska vara en privat tennisakademi. Så att du är ju inte en gäst utan det här är ju ditt hem, men välkommen ändå. Tack så mycket. Tack. Och på min andra sida Jonas Burvall, kommunikationschef på Catella, och det är likadant här. Jonas är inte heller en gäst, för utan Catella så hade inte det här fantastiska, den här fantastiska arenan funnits här. Börja med dig Jonas. Ja. Hur kommer det sig att Catella satsar så mycket som ni gör på svensk tennis? Ja, det är en väldigt självklar fråga kan man ställa. Och Catella, vi är ju ett bolag som är, vi säger att vi är en ledande specialist inom fastighetsinvesteringar och fondförvaltning med verksamhet i 15 länder. Och naturliga frågan blir ju varför ska vi investera så mycket och jobba så mycket med tennis? Och i grunden så tror jag det handlar väldigt mycket om att det är ett väldigt djupt och genuint engagemang i verksamheten som har funnits. Vi har varit engagerade i tennisen i över 30 år. På olika sätt har vi sponsrat. Idag tar det sig uttryck genom den här fantastiska arenan som Magnus och hans kollegor har startat. Vi får vara med som en del i det här Catella Open. Vi jobbar ju väldigt, vi investerar också i unga tennistalanger genom Team Catella. Där vi nu har Carl Friberg som spelar precis bredvid oss. Känns fantastiskt. Han satte nyss en fin server, så jag. Och sen så har vi dessutom någonting, en finans-SM som är en turnering då i tennis för människor inom finans- och fastighetsbranschen. Så att, sen finns det ju naturligtvis ett, om jag får fortsätta en liten stund till här, så det handlar ju om ett genuint ordentligt intresse, men vi är ett börsnoterat företag, så det är klart att vi ser ju att det här stärker vår affär. Det stärker vårt varumärke på olika sätt tror jag. Vi använder den här plattformen för olika kundmöten. Vi tar hit kunder och vi spelar tennis tillsammans. Vi har om några veckor har vi något vi kallar Catella-dagen här på plats, där vi bjuder in ett stort antal kunder för att visa upp den fantastiska anläggningen och på olika sätt få diskutera både affärer och tennis. Men i grund och botten så är det nog som, eftersom vi har varit engagerade så lång tid med tennis i tennisen, så måste jag säga att det handlar om ett genuint och riktigt äkta engagemang som finns hos oss. Och där ska vi ska absolut nämna Gunnar Rylander som faktiskt var den som startade ert engagemang egentligen inom tennisen. Och Gunnar har ju betytt oerhört mycket för svensk tennis på olika sätt. Men sen tänker jag så här, svensk tennis har inte varit så bra egentligen sedan 2011, sedan Robin Södling slutade. Då behövs en akademi kanske mer än någonsin. Men är det affärsmässigt så lönsamt att satsa i en sport som faktiskt inte är så bra som den som har varit? Hur har ni tänkt där? Ja, det kommer ju tillbaka till det här långsiktiga och genuina engagemanget som finns där. Att det går utöver bara det rent affärsmässiga. Sen tror vi ju långsiktigt att det kan vara bra även där. Men att, och jag tror det där någonstans vi också har mött Good to Great, att vi har en gemensam syn, en gemensam värderingsbas kring den här långsiktigheten, och på samma sätt som vi investerar väldigt mycket i talanger i vårt företag, vill att man ska kunna växa, hitta rätt individer, de ska vilja komma till oss, de ska kunna utvecklas och leverera fantastiska resultat, så ser vi att det vill vi vara med och bidra till här också. Så att det affärsmässiga kanske får stå tillbaka. I ett kortsiktigt perspektiv, i ett långsiktigt perspektiv så tror jag att det är både bra för affärerna och naturligtvis för svensk tennis. Och Magnus, du har ju berättat flera gånger om den här tanken som du hade, hur man ska starta en akademi, göra någonting för svensk tennis. Så hade det här varit möjligt utan Catella?
Nej, det hade det inte varit, absolut inte. Vi hade en dröm, vi hade en vision under många år som blev verklighet mycket tack vare Catella. Vi fick ju till exempel låna kontor i början när vi startade Good to Great. Jag kommer ihåg att jag, Micke och Niklas, vi satt liksom och brainstormade på Catella hur vi skulle få till det här. Vi satt och hur skulle vi få in juniorerna, hur skulle vi få in pengarna, hur skulle det funka liksom. Jag kommer ihåg i början satt vi och mejlade varandra för att se om mejlen funkar, för det var ingen som mejlade till oss. Så det var härliga minnen. Men sen så har jag faktiskt jobbat på Catella också efter min karriär. När jag slutade spela. Nu är det Carl Friberg som är här. Ja. Det är en Catella-spelare. Ja. Nej, men det, vi får prata om honom sen. Men, men det var under några år som jag efter min karriär började plugga på UM Business School. Och så fick jag förmånen att gå som lärling lite på Catella i 2-3 år. Vi jobbade på Catella fonder och kapitalförvaltning på den tiden. Catella var ju sponsorer sedan 2001 egentligen med Team Catella. Robin Södling kom fram genom det, Pimpim Johansson, och jag tycker att det är just det här som du nämner, det genuina, liksom att man som företag vågar gå in och satsa när det kanske inte är som högst värderat utan lite lägre värderat. Det tycker jag är någonting som känns jättebra från våran sida. Och sen att vi kan få vara med på en resa tillsammans. Nu har vi några, Gustav Ström, Kajsa Henneman, det är några juniorer som börjar spela Junior Grand Slam, vilket har inte hänt på många år. Och liksom det är många klubbar som börjar jobba på, kanske har tittat lite grann på Good to Great, men hur jobbar vi och tagit efter det. Och det smitt, så att det känns som på något sätt att det är lite en snöboll som börjar rulla åt rätt håll lite grann, vilket är jättekul. Och sen att vi fick möjligheten att bygga den här arenan, mycket tack vare Catella och er hjälp, det är ju också helt fantastiskt att vara en egen anläggning att vara på. Vi kan i princip välja vilka träningstider vi vill. Vi kan träna hur mycket vi vill. Vi har ett jättefint gym. Vi har en bra idrottsklinik. Så att liksom man kan komma och bo här en vecka eller en månad eller ett helt år om man vill. Så alla förutsättningar för att bli bra i tennis finns ju här nu. Och det är ju extremt värdefullt. Och vi vet, Catella var ju tidigare sponsor i Svenska Tennisförbundet. Och Jonas, därför undrar jag, ni försvann från Svenska Tennisförbundet och väljer att gå in på en specifik aktör i svensk tennis. Varför valde ni det? Ja, jag ska väl ärligt erkänna att jag inte var med och fattade det beslutet. Men jag kan ju, så att jag har svårt att säga varför vi valde bort någonting. Men varför vi valde det här samarbetet, Good to Great, det tror jag är just den här långsiktigheten. Att vi känner att det här är någonting som vi delar en liknande värderingsbas. Vi vill vara med och utvecklas unga svenska tennistalanger. Där möttes vi till en början. Liksom, och det kändes helt rätt, och det gör det fortfarande. Och nu har ju ni där hemma precis samma fråga som jag har, och vi vet väl ungefär svaret. Hur mycket investerar Catella varje år i svensk tennis? Ja, skulle man fråga vissa här skulle de säkert svara alldeles för lite. Men det är, jag kan tyvärr inte avslöja exakt hur mycket det handlar om. Men det är en avsevärd summa pengar skulle jag säga. Men det bygger på ett engagemang, och det känns väldigt naturligt och det känns väldigt rätt för oss. Och vi har för avsikt att fortsätta göra det. Men arenan, det är i och för sig ingen hemlighet, va? Eller är det hur mycket den? Jag har sett summor även om jag inte kommer ihåg dem nu, eller är det en hemlighet? Ja, hemlighet eller hemlighet, men det är ingenting som vi går ut med i några årsredovisningar eller någonting sånt, så att det håller vi för oss själva. Då släpper vi den biten, absolut. Men det är oerhört betydelsefullt, ert engagemang i svensk tennis, det tror jag alla är rörande ens om. Framtiden då, tänker ni någon annan? Ni har ett team här, ni har en arena som heter, bär ert namn så att säga. Har ni någonting annat i er långsiktiga tennissatsning? Jag vet, vi pratar mycket, eller många pratar om att vi behöver fler tävlingar, vi behöver challengers i Sverige. Finns det någonting ytterligare som ni skulle kunna gå in med fast ni redan gör så mycket? Det finns det säkert, och jag skulle vilja säga att vi har en kontinuerlig dialog. Just nu så gör vi de satsningar som vi gör här primärt på Team Catella och i Catella Arena, och det har vi för avsikt att fortsätta med. Men absolut, vi är alltid öppna för att diskutera intressanta alternativ, för vi vill vara med och fortsätta utveckla svensk tennis på de sätt vi kan göra. Hur viktigt är det för er att de här spelarna som är med i Team Catella, att de inte bara är duktiga tennisspelare och ambitiösa, utan att de också är duktiga förebilder vid sidan av banan? Ja, det är oerhört viktigt naturligtvis, för det jag ser är att
vi hjälper ju, vi sponsrar ju inte bara de här unga tennisspelarna, utan de är ju otroliga förebilder. Så jag tror att genom att man ser deras framgångar så innebär det att det är väldigt många andra barn som kanske lägger bort, barn och ungdomar som lägger bort sina telefoner och paddor och faktiskt ställer sig med sitt tennisrack hemma på en parkeringsplats eller mot på sin garageuppfart och lirar. Och det är, där tror jag att just att man är en riktig förebild och visar att liksom, det är inte bara, det handlar inte bara om sporten, utan ett sätt att leva och förhålla sig till olika frågor. Så att det är definitivt en väldigt viktig del i det. Och där tycker jag att vi har fina förebilder just nu som vi ser i Team Catella. Absolut. Och Magnus, ni jobbar ju oerhört med det här. Berätta om CARE. Ja, nej, men vi har ju ett koncept som vi har arbetat efter ända sedan vi startade. CARE står ju C-A-R-E. På engelska står ju för att ta hand om. Men det står också för koncentration, concentration, attitude, respect och energy. Och det är fyra grejer som är lite grann ledord för oss. Och det handlar inte så mycket om tennis. Men jag, Micke och Niklas satt och förnurade då på Catella-kontoret här för 8-9 år sedan. Så var det så här, men varför blev vi duktiga i tennis? Varför blev inte våra konkurrenter där när vi var yngre? Vad var det som gjorde att vi helt plötsligt blev topp 30 i världen och kanske ännu högre? Ja, men det var ju för att vi tyckte att de här fyra orden gjorde vi lite bättre. Vi var alltid fokuserade när vi gick in på banan. Vi hade en bra attityd, för att du kan ha en dålig dag på jobbet eller på tennisbanan, men du kan fortfarande bidra med bra energi till motspelare. Du måste liksom ha den respekten. Rätt attityd är ju inte att komma in liksom 5 minuter för sent till en tennisträning. Rätt attityd är att komma 5 minuter innan och vara väl förberedd, ha vattenflaskan fylld och ha rakten lindad. Det tycker jag, det är rätt energi, rätt attityd, och att du liksom bidrar med bra energi till träningen, helt enkelt, att det syns när du kommer in att wow, här är en kille eller tjej som är här för att bli bättre. Sen har vi liksom, precis som du nämner här, Jonas, att vi tittar ju, självklart vill få fram duktiga tennisspelare. Men det är ju så mycket, livet är ju så mycket mer än tennis. Så att det handlar ju också om att fostra bra människor i samhället. Vad är framgång för good to great? Vad är framgång för oss? Det är någonting som vi diskuterar ganska mycket också. Framgång kan ju vara att vi skickar en tjej till eller kille till college som helt plötsligt blir etta på college-rankingen och får en fantastisk utbildning därigenom, kanske får ett bra jobb och liksom på något sätt har gått igenom good to greats skola och fått ett bra liv. Det kan ju vara en oerhörd framgång också. Alla kommer inte bli topp 100 i världen. Så för oss handlar det mycket om att utbilda liksom individer också. Så ja, ta mycket eget ansvar för träningen, liksom se till att utbilda spelarna i alla olika delar, inte bara tennisen utan fysträningen, kosten, det mentala. Så att det här är på något sätt så som vi ser det. Vi är inte där än så länge, men det är en utbildning för livet på något sätt. Ska du berätta hur Team Catella har idag? Hur ser det ut? Ja, det är Carl Friberg som står här och han ligger under med set och 4-2 nu mot toppsidan, kille från Japan här. Men det är Carl som är lite äldre. Sen är det Gustav Ström som också är kille. Som jag haft en bra utveckling senaste åren. Om man ser i det stora perspektivet. Han har gått liksom långsiktigt framåt. Kanske inte tack vare good to great, men mycket Näsby Parks tennisklubb som la grunden. Och sen så har vi hjälpt till under senaste 2 åren och fått honom att gå från duktig spelare i Sverige till junior Grand Slam. Så det är ju så som vi vill samarbeta lite med klubbarna. Och sen Kajsa Henneman, samma sak där. Ullevi TK, som ju är hennes bas fortfarande. Hon kommer upp till Good to Great Tennis Academy ibland och tränar och reser mycket med Good to Great. Så där har vi också jättefint samarbete med Christian och Damien i Ullevi. Det är väl så som teamet ser ut idag. Och sen Rebecca Pettersson då, självklart, som är ambassadör lite grann. Hon har ju Mart och reser mycket på VTA-touren och liksom har etablerat sig på VTA-touren, får man väl ändå säga nu. Vunnit sin första VTA-titel och knackar på dörren till topp 50 och kan säkert komma ännu högre. Så hon är lite ambassadör för teamet då. Men vi utvärderar hela tiden och det handlar ju mycket om självklart resultat, men mycket om attityd och inställning och passion och ser man den här glöden i ögonen eller inte och liksom hela tiden där uppförande och så bara för att man kommer med i Team Catella så är man ju inte där resten av livet, utan det gäller ju att leva efter vissa principer också. Och vi ska ju säga det, Magnus Norman och Niklas Kulti och Mikael Tillström står ju bakom den här ekonomin som grundare. Det var Magnus som tog initiativet till dem. Jonas, alla de här blir ju inte proffs. Det är ju
bara några få utav de som spelar här i Catella Open som kommer försörja sig som tennisspelare. De som har varit med i Catella team, jag ska inte säga gräddfil, men finns det någonting så att ni kan säga att här, ni kan komma i vårt företag, vi kan utbilda er vidare. Finns det en sån förlängning även när de har slutat med tennisen? Inte etablerat så på något sätt, men det är klart att, att vi är öppna för den typen av dialog, för vi får ju en relation till de här spelarna på olika sätt, så att absolut, visst finns den möjligheten, det gör det. Spelar du tennis själv? Jag har jobbat på Catella ungefär 1,5 år och var ju tvungen att börja naturligtvis, så att jag brukar vara här på Catella Arena och träna regelbundet och har en, det finns förbättringspotential, men jag tycker det är fantastiskt roligt. Det finns bra tränare här, vem föredrar du? Jag har inte hunnit med så många än och nu har jag riktigt dåligt minne, så att ja, Magnus naturligtvis, ja. Jag glömde bort det, jag ska bara skriva det. Men och sen Go to Great är ju då en aktör i svensk tennis. De allra viktigaste, det är ju tennisklubbarna, alla tennisklubbar runt om, för det är där ungdomarna börjar spela, det är där de får sin första fostran. Sen, och det säger Magnus och de andra här också, det är det liksom som är hjärtat i tennis här. Och sen kan då Go to Great bli den där sista lilla växeln. Hur viktigt tycker du är just att man påtalar det här, att Go to Great är inte, det är inte Go to Great som kan förändra svensk tennis på något sätt, utan de är en del utav det. Ja, men så är det ju naturligtvis, men här har du ju en plattform för att kunna lyfta fram goda förebilder som förhoppningsvis kan inspirera andra ungdomar ute i landet, så att det är jätteviktigt, definitivt. Och där gör Good Great ett fantastiskt jobb verkligen, och vi är oerhört stolta och glada att vi får vara med och vara en del av det. Ja, men vad kul, tack för att du, ska jag inte säga, är det någonting du vill säga som vi inte har pratat om redan nu, så är ordet är ditt. Nej, jag tror att vi har berört det viktigaste, så att så verkligen fram emot att följa turneringen här och önskar alla spelare lycka till. Jag är själv lite börsintresserad. Vad tror vi om börsen framöver? För det är alltid en sån här fråga som jag tycker att det är intressant att höra. Ni som jobbar med det. Ja, då, jag jobbar ju faktiskt inte med börsen. Jag är ju såklart intresserad privat också. Men man ska väl investera med omsorg och se till att vara riktigt påläst. Det är väl det jag skulle. Och så får jag hänvisa till våra riktigt duktiga förvaltare som är på fondsidan. Absolut, jag berättade väldigt kort initialt. Jag tänkte att jag skulle inte trötta er för mycket. Men vi har tre affärsområden som vi fokuserar på. Vi har en corporate finance som då är där vi är rådgivare i fastighetstransaktioner. Vi har ett fondbolag som jobbar med aktivt förvaltade fonder och systematiska fonder. Och sen har vi ett affärsområde som heter Property Investment Management, där vi har erbjuder olika investeringsprodukter på fastighetssidan, kapitalförvaltning inom fastighetssidan. Och det här erbjuder vi då på 13 marknader i Europa, och vi har kontor i New York och i Hongkong dessutom. Och vi är ett börsnoterat företag med ungefär 550 medarbetare. Så att tennisen är en viktig del, men vi har oerhört mycket andra utmaningar och spännande saker framför oss också. Även på andra områden. Grymt. Tack för att du kom. Tack så bra. Tack. Ja, och då ska vi kolla lite hur det står här nu. Vi ser att Carl Friberg ligger under 5-4. 4-3 står det andra. Jag har mina läsglasögon på mig, så jag ser inte. 4-3 andra. Den andra sidan, japanen leder. Och ska vi prata statistik nu. Ja, inte det. Vi ska Mike James här. Mike James ska komma in och byta plats med Jonas. Tack ska du ha. Och statistik, alltså hur kul låter det? Då kan man ju tycka så här, det är bara en massa siffror. I think stats, it's a lot of numbers. It's boring. It seems boring. But Mike James, you are a tennis coach and an analyst. Could you please present yourself in a few words? Yeah, so for the last 4 years I've specialized in analytics and stats, because I came from a background of a playing level that wasn't professional, and I wanted to, when I was going through the levels as a coach and starting to work on the tour, I can't do what Magnus did, which was say I was number two in the world and played all the Grand Slams, and from experience I can't give that, but with numbers I can present facts. So it was really to create buy-in and to give the professionals that I was working with the GPS to go in the right direction, basically. So that was, in the last 4 years, that's what I've been doing.
traveling between 20 and 30 weeks on tour with Claudio Pistolesi and the players there. And really, I think it's going to become more normal in tennis for this to spread around the tour with numbers, because there used to be a myth in tennis where you feel good or you feel bad, and that's based on performance. But actually, we know that there are numbers that are connected to winning. I think you can hold the mic a little bit closer to me. Would you say that tennis is behind other sports? Basically, yes. I think if you look at American sports, you look at NFL, you look at baseball, they are maybe 10 years ahead of us. And I think we're catching up. But data only came into tennis in 1992. So we're still in that process of learning about the game. And also the game has trends. So the game sort of does cycles. So 25 years ago, serve and volley was happening a lot. And then we had lots of players going back behind the baseline. And now we're getting players close to the baseline again, playing very, very fast. So I think we're getting there, but we're still way behind the American sports. Yeah. And you told me tennis is about 1 to 4 points. Yes. Not more. There are more, but the winning zone in tennis, we know that the average tennis match is played between 0 and 4. 70% of the points are 0 and 4. So if you can get over the line past 54% of that zone, you'll win the match 9 times out of 10. So there's the zone. So the serve, the return, and then the first ball and the second ball. If you can be a sniper and you can be a little bit more deadly in that zone, you're going to have better results. And Magnus, you have been helped. You are working with Stan Wawrinka, as everyone knows, and you have been you have a lot of help from Mike. Yeah, well, I was also very interested to learn more about statistics and numbers. You know, I think look at it from the coach's perspective. I think a lot of the coaches on the ATP tour and WTA tour is now working with some sort of strategy behind the play, the numbers. You know, what's the odds if I do this? What's the odds if I do that? You know, so yeah. So I reached out to Mike because we have common friends, and I know that you're a good coach, not only good analytics and not only good with the numbers, but you're also a tennis coach, which I think is quite important. So my idea working with Stan was obviously to try to see what Stan did. I had obviously something in my mind, looking at Stan before the injury, the big injury, but I also want to look at him after the injury. What did he do good before the injury, and what is he doing less good after the injury? So that was a little bit the input to you, Mike, when we started working together last year, end of last year. And maybe you can, and I wanted to have that feedback before the off season, before the preseason, working towards this season, you know. So without going into details, I think, you know, I found of all the hours that we did together, I think I found like 3 or 4 really valuable things that we could take to the off season and that we could really work on. And those were like really specific things for me as a coach. And I think, you know, looking at Stan this year, I think he's improved, and we have been talking a lot about those 3-4 things during the whole year. Which I think helps. So for me, you know, looking at the broader picture a little bit, but then also sometimes, you know, before a specific match, I can reach out to you, Mike, and I can say, okay, Stan is playing player X. What do you have anything on this player? Can you please prepare something for me before the match? So looking at different types of patterns, where to serve, and so on. So yeah, it's been really helpful, I think. But can you name 1 or 2 details that you saw before and after his injury? We spoke a lot about the court position, obviously. He was a little bit further back in the court after the injury. So we spoke about that. We spoke about the returns a little bit, especially on the forehand side. We spoke a lot about blocking versus hitting, getting over the returns. So, yeah, a few specific things. And now, obviously also Mike is here this week because I also want him to take a look at our players here to see what are they doing good, how are they winning the points, when are they losing the points, and so on. So yeah, it's been very helpful. Mike, can you say anything about what you have seen those 3 first days here in Catalopa? Yeah, well,
I think the first thing is they've got a good to great. They've got a lot of young players around 03 that are doing really well. And I think again going into statistics, and you move the numbers into strategy and tactics, and then the next level for me is what baseball and NFL are doing, is player development. So actually taking juniors and steepening the learning curve, actually making them understand the game faster. And I think if you can do that, you can cut a lot of hours out and get to the point. Videoing a match and looking at the stats is like an MRI scan when you go to the hospital, and you can go as deep as you want to go and in any direction. So I think this is huge for the next stage, I think, in player development, using video, using strategy, to make the young players nowadays are on the phone a lot and on the social media a lot. We're on social media now, so giving them this sort of information, I think, is going to speed their learning curve for sure. Yeah. I want the tennis statistics to be there, and I want the fitness coach to be there at the same time, and you can speak about it, and I also want, of course, the tennis coach to be there. So this is the development team around the player. So if you can have the numbers, you can compare it to the numbers from the fitness test, you can see the observation from the tennis coach, and this is how you create a team around the player, and this is what we want to do here. Not only to have a few numbers and then you don't really know what to do with the numbers, but you have to have a discussion with the tennis coach. Okay, you're saying that he's winning 75% of his points when he's running around his forehand, or you see a different pattern, and then the tennis coach will say, yeah, I saw this too. And then the fitness coach is saying, yeah, but he is not powerful enough, or he's powerful, but his power endurance is not good enough. So we have to put more focus on this. And this is how you can zoom in and steep the learning curve a little bit, like you said. When we saw a few matches this morning, we saw a lot of frustrated players because they lose a point or they lose 2 points. And then you told me about Nadal, how many points he loses during a year. Tell us. Yes. Well, yeah, the stat that I gave you earlier is Nadal has won 12 French Opens. I think I'm right now. It's tough to remember. And he's won 54% of the points. So 46% of points he's lost. So he's losing, even the greatest clay court player ever is losing nearly half. So it's when are you winning the points, and what points are you winning, and how are you winning them is going to make a huge difference to you. And like Magnus said, in that developing, steepening the learning curve to make them understand the game. It's okay to be in a period, you know, we're in a game that has not got a clock on the watch. You know, you could be playing for 1 hour or 3 hours. So it's okay to have a 10-minute period maybe where you're a little bit down. If you can come back, you decide how long you're out there for. So it's huge. One of the biggest things that I see comparing the top 100 players, top 30 players compared to this tournament, you know, the players get frustrated too easily, and it's like, you know, tennis is like chess, or it's like a poker game. You cannot show so much emotions. You see after 2-3 games that the players are like throwing rackets or showing the other guy that, you know, I'm frustrated, I'm fragile, I'm, you know, whatever. So this is one of the biggest thing. And the second biggest thing, I think, is, you know, they're playing a lot from the baseline. You don't see a lot of players moving forward. So this is also one big thing that I see. It's a big difference, you know. You see, you're speaking about the effective ball versus the non-effective ball, where the best players in the world, when they even if they have a non-effective ball, is a ball where it's no spin on the ball. It's flat and it's quite dead. Effective ball is where it's spin on the ball and it's bouncing and it's bouncing away. And on the top 30 players in the world, they only play with spin all the time. And they are attacking balls that are short, and they are also starting to attack the ball that are deeper. You know, but this player sometimes, if there's a short ball, they wait for the ball to drop, and then they spin it back again, you know. And this, against good guys, they're going to be dead if they do this, you know. So they have to learn to see, okay, this is a short, it's an effective ball with spin, but it's a short ball, so I need to attack it instead of just waiting and rolling it back. These are the two main things, I think. These players, they don't move forward, and they show too much emotions, too much negative emotions, too fast, you know. And we hear it all the time now when we're sitting here, they're shouting. 1 to 4 points, yes. The same on the women's side, yes, as the men's side? Yes.
Yeah, again, there's a myth that the women's game is a different game. They're playing like a different sport, and the numbers are very, very close together. So again, the top women in the world are the ones that can tend to crack the ball more and get the point done early. So like Magnus talked about, you know, there's a myth again going side to side and being physically fit, cardio-wise, is the way to win. But you need to be unbelievable vertically, because if the point is short. And you can be vertical and you can be powerful, it's a huge bonus. So the women's game is the same in the men's regards to numbers, absolutely. When it comes to surface, is it different patterns on clay and hard court or grass? Yeah, it's a good question. I mean, again, the numbers of rally length and these sort of numbers and serve percentages and return percentages don't really change on the surface. Patterns change a little bit more, but also you have to remember tennis is played indoor hard, outdoor hard, altitude, non-altitude, it's a cold day, it's a hot day, that tends to affect the numbers more than the actual surface. Yeah. And Mike, Wawrinka is playing Djokovic, 3-all, Djokovic is 15-40 down on his serve, where does he serve? I can't tell you this. I can't tell you this. But the thing is, if you know, it helps. If you know, if you know, then at that level, the guys are so fast at responding to changes. If they know and they have the game plan, you know, I know the player at 15-40 is going to go wide 80% of the time. That can be worth a lot. And you have been helped a lot from Mike, of course. And what do you see in the future with analysis in tennis? Would it grow more and more? I think so. I mean, almost all the players now using it for day-to-day basis, every match or at some periods of the year. So I think it's going to grow. And I think it's also, that's why we have you here this week too. I think it's also going to grow. At younger ages, to work with player development to get the player to understand a little bit more how am I winning my points and what's my player profile? Am I an attacking player? Am I a baseline attacking player, serve and volley player, counter puncher? You know, what kind of player profile do I have? And link that together with the fitness and the tennis coach together with the statistics. I think it's the way to go forward. For sure. It's not gonna make it or break it. It's not like if I have my numbers, I'm gonna be all of a sudden top 100 in the world. No, it's not gonna do that. But it's gonna steepen the learning curve a little bit, like you phrase it, Mike. And yeah, I think it's only gonna do good for the young players as well, especially. And Mike, what do you say about the future for tennis? I mean, how do you think the tennis will be played in 10 years, 15 years? Will we see serve and volley more again, or? That's a great question. And I think, like I said earlier, tennis goes in cycles. It always depends on what they do with the balls, with the court surfaces. I think technology is here to stay. And like Magnus said, it's only going to grow. Smart court technology, the physical side now, what we know about the physical development of juniors and seniors is way more than 20 years ago. So you put all of this together, and I think the level of tennis will still keep going up. I think we're not at the peak. We see Rafa, Roger, Stan, Novak playing video game tennis, but I still think we're not finished yet. So it's exciting. At that age, I mean, they are way over 30. When I was playing, it was if you play over 30, you were like, no chance, you know. But it's because also when I was growing up, we lifted weights and we went and we lifted weights in the gym and we went out in the forest and we ran until we puked, you know, more or less. But now you see, it's way more sophisticated. It's way more flexibility, mobility. It's much more specific, and that's the reason why they're not injured as much. Of course, and nutrition also. When I was growing up, we had pasta. We were eating pasta. I don't know how many spaghetti bolognese I've had in my career, but it's quite a few. And now it's different now. You know, the players they take more care of themselves. They're traveling with nutritionists. They are traveling with the fitness coach, with the physio, team. So and team. So that's the reason why they're playing longer. But can they? But Magnus, can they hit harder in the future? Yeah, it depends on the technology also, but
But yeah, why not? If you start to look yesterday night, we had a throwing clinic. We had a baseball pitcher coming in. And why is it that? How can they get so much power of the when throwing? So maybe we can look at, you know, different angles, and he can teach us how to throw better. And if we throw better, we know it's a big correlation between serving speed. So yeah, all those small things, you know, can add up and be something big. It's not like that's not going to change the career, and the statistics is not going to change the career. But if you do all those things, and it's going to add up to something good, I think. Thomas Johansson was a big thrower. Yeah, huge. Could throw a rock like out of the stadium here. He was and he was serving quite well, as good as well. So. And we talked about, we don't see that much serving volley anymore. Has the game became too slow? Do you think so? I think it's become a little bit one-dimensional. So all the surfaces are playing equally the same speed. So I think that's a big topic, you know, on the ATP and WTA tour, that they want to have different speed of the surfaces. And I think we already see Australian Open is moving to a little bit faster. The last 2 years has been a little bit faster, in my opinion. So I think they're going to change globally. You know how they resurface the courts. I think. And yeah, but it's interesting to dig into performance and to development. I think on Friday we're going to speak a little bit about fitness training, and try to dig in a little bit deeper on that as well. How we test the players and how can we develop that. So I think it's a interesting topic, and I think we're going to see a lot of different speed in the courts. And the stats, what is not so boring that I thought from the beginning. And Mike, I'll let you have the last word and speak free from your heart. What do you think about analysing and stats about in tennis? No, I just think analytics is here to stay, and I think we're still in the infancy of knowing these key performance indicators. So I think tennis is still going to grow and be more developed in the next 5 to 10 years, and I'm very excited about being a part of that, being a part and working with Magnus of the Academy here and seeing what we can do here. I think we can do something very, very special here. But I must ask you, then you work with on the academies and with special players, but do you know, are there any federations that have analyses? Yes, some of the bigger federations in the UK, USTA, they have full teams of analysts, 15, 20 guys working in their bunkers. And again, I think we're getting closer to my home team is Leicester City, that won the Premier League 3 years ago. I have to get that in. And they have 3 analysts per age group. So, you know, we're way behind those sports. But I think eventually we will have, and we have everything here with the videos, the classroom, to start to get players learning and look at the playbook off the court, not just on the court. Yeah. On that topic, Harry Vendelken, who is playing just behind our back here, is set up to Sam Taylor, but down 4-1 in the second. He's British, and he's part of the LTA national squad. Yeah. So, and he's coached at the academy by Peter Karlsson. So Peter is working closely together with LTA when it comes to video. Also, Harry will get, not all his matches, but a lot of matches analyzed by LTA. So Good to Great has a good collaboration with LTA also, and their video analyzing team. So is federation using it? Yes, a lot of federations using it. USTA, they invested a system called PlaySight on all the courts at the national campus in Orlando. So they're using it a lot. LTA obviously have a whole squad of people using it. So yes, federation is using it. If you don't use it, you're falling behind. I don't know how to put it, Mike, but if tennis is like chess, and it's more like a TV game now, but if the players are hitting harder and harder, and they know how to play every point themselves, and they know how their opponent play every point, don't you lose some fantasy, or do you know what I mean? That you think yourself, I must play this point this way. If they know everything before, do you know what I mean? I'm an old guy. Do you know, that thought process has crossed my mind. But what I would say is it gives them so much confidence, the level goes up.
So if they know these things, their level just increases, and for the spectator, it's a better viewing. So it's better. where can we follow you? Yeah, so I set up a company called SportEyeAnalytics.com. You can check our website out, and yeah, you can find me on social media, Mike James. So yeah, thank you for having me. Thank you for coming, Mike. Cheers. Thank you very much. Thank you, Mike. Ja, vad intressant. Alltså jag som tycker det här, när jag tittar på statistik, då tittar jag hur många serves gör John Isner och hur många serve, första serveprocent har han och hur många servegame håller han och så vidare. Men det här är en hel vetenskap, Magnus. Ja, men det är det. Och det är lätt att man blir som coach, så är det lätt att man får siffror där och så blir man lite vad rädd. Vad gör jag av de här siffrorna? Så det gäller ju att verkligen vara specifik med när jag började jobba med Mike då. Att, okej, vad vill jag ha reda på här? Vad är viktigt för mig? Och hur vill jag få det presenterat till mig för att det ska ge någonting? Sen igen då, så är det inte det som gör att liksom, ja, det är inte det som är liksom nyckeln till framgång, absolut inte. Men kan du göra alla de här sakerna och vara noga med din hemläxa, så tror jag att det kan bli bra i längden. Just olika mönster. Vart servar motståndarna mot min spelare? Vart har min spelare problem i returer? Vart missar han mycket? Olika typer av spel och hur vinner min spelare poäng från baslinjen, sådana typer. Vi hörde ju inte minst under Levy Cup, där jag tror att spelarna fick statistik under matchen, de som satt på bänken. Det lät så när Rafa kom in på, så sa han att ja, men du vinner 80% av alla bollar som går över fem slag, tror jag att han sa till, jag kommer inte ihåg vem det var som spelade, men så då tror jag att han hade fått det någonstans där. Så alla spelare är väldigt medvetna om det här, mer och mer. Men det som är intressant för mig är ju att liksom kanske få ner det lite grann i åldrarna och börja prata om det ihop med fystränaren, ihop med tennistränaren, liksom ha en diskussion kring det. Hur kommer den här spelaren spela om 5 år, om 10 år? Kommer det vara en attackspelare? Vad behöver vi förbättra då i tennisen, inom fysen, och så vidare. Så att om du har en kille som är 2 meter lång och ska spela servevolley, kanske han inte behöver jobba liksom hörn i 2 timmar varje dag. Då kanske en annan typ av träning du behöver lägga upp för den spelaren. Kanske mycket mer skadebenägen för han har dålig extension eller vad det nu kan vara för någonting. Liksom. Så börja zooma in på de här grejerna. Det är skadeförebyggande, det är utvecklande för tennisen. Man skapar en profil kring spelaren. Hur vill vi att den ser ut om 10 år? Så kan man börja zooma in och prata om det. Tycker jag är intressant. Ali Gehlen, fystränare här på Good Grade, han satt och snackade med Mike innan, och han sa just på amerikansk fotboll så gör de så också. När de har sina pauser, nu heter på amerikansk fotboll, får de direkt statistik. Just. Precis, att den springer så och den gör så. Precis som du berättade här på Levy Cup. Men, precis. Men då när man har coaching då, på domtoren vet vi att det finns ju coacher, inte på Grand Slam-tävlingarna men på WTA-toren, spelarna får komma in. Ser du en framtid att det blir coacher även på herrsidan och att coacherna faktiskt kommer ner och delger sin spelare den här informationen? Ja, det skulle kunna vara en förlängning. Absolut, det skulle kunna vara. Själv är jag inte jättepositiv till on-court coaching. Det funkar jättebra tycker jag under Levy Cup, under Davis Cup och under teamtävlingar. Det tycker jag, det tillför något. Sen tycker jag kanske att under vanliga tävlingar, vanliga singeltävlingar, på ATP, WTA-touren, kanske är jag inte så där jättefan av det. Utan jag tycker att en unik grej med tennisen är just det här att låta spelarna analysera själv lite, tänka själv, okej, vad behöver jag förändra nu? Det är en del av tennisen tycker jag, att kunna det. Tar man bort det så tar man bort ett unikt element tycker jag inom tennisen. Sen finns det förespråkare som kommer från den kommersiella sidan och tv, att ja, men de vill ha coacherna mer inne på banan och att det blir roligare tv och det kommer attrahera mycket en yngre population liksom då. Men jag tycker personligen kanske att vi ska behålla det som det är nu då. Det var ett förslag att det ska komma in på ATP-touren. Tror du att det blir så, eller har du hört till och med att det är någonting på gång? Nej, jag har inte hört det. Det har jag inte gjort, men vi pratar ju om det konstant så i vårt tränarråd. Och jag vet, så lägger vi fram förslag till spelarna om så här skulle det kunna funka. Så det senaste förslaget är ju att vi ska i alla fall att legalisera det som redan försiggår, för det är många som coachar nu.
Det är många som, ja, som gör det redan med tecken, eller när spelaren är nära dig så säger du någonting. Så coaching förekommer ju, men att legalisera det som förekommer, att det ska vara okej från coachens sida att prata med spelaren utan att få varning, att spelaren får varning, men att ha en dialog ska inte vara, det ska vara förbjudet fortfarande. Så den det finns som ett förslag, det som att det ska vara så. Men då kommer vi in på saker som vart ska coachen sitta, för då måste ju coachen sitta ganska nära banan. Får inte vara för högt upp, då kommer det bli kalanka, att de skriker och liksom så. Så det kommer ju till en del logistiska problem då. Så. Men så det pratas om det hela tiden. Damtoren ser vi, där kommer, får ju coacherna komma in och coacha en gång per set. Och visst, det är lite roligt när man sitter framför tv-apparaten och hör vad coacherna säger. Men jag tycker precis som du att taktik och spelförståelse, det är en del av spelet. Det ska ju avgöra precis som kondition ska göra. Det är ingen som kan komma in och springa istället för det, så att säga. En av våra principer vi har här är att utbilda självcoachande spelare. Vi ska vara så duktiga så att när de är 18, 19, 20 år, 21 år, så ska de inte behöva mer eller mindre en coach, utan de ska liksom kunna allting mer eller mindre. Så hela den filosofin och hela den processen bygger på att de ska ta hand om sig själv på banan. När det är tiebreak och sex lika, då ska de veta hur de ska bete sig. De behöver ingen coach som liksom är med, utan så jag håller med om det. En annan grej man pratar lite grann om just för tv, det är ju sätta på liksom så här pulsmätare på spelaren. Kanske det finns ju, den tekniken utvecklas ganska mycket också, så att det ska vara ett chip som man liksom fäster typ bak i nacken, så att man som åskådare då ska, eller tv, som man sitter och ser på tv, ska man se inför en viktig serve, okej, nu har den här spelaren nästan maxpuls liksom, så att det blir interaktivt så där. Så det är ju liksom häftigt om man kunde se det, men just den här coaching-delen tycker jag kanske att det är unikt med tennis. Jag kan ju föreslå för ett par år sedan att man skulle ta bort domare och att man däremot skulle ha Håka, även att man fick ha tre utmaningar, men det kanske hade passat honom på hans tid. Men Magnus, om vi tittar här nu, Falu Futures är Catella Open, en av fem svenska futures. I de tre första har vi haft svenska segrare. Marcus Eriksson, Kalmar, Karlskrona, Gustav Hansson i Ystad. Sen går man upp då på en 25 här, lite större. 17 svenska kvalade, 6 gick till kvalfinal, 3 av dem gick in. 9 i huvudturneringen alltså, men nu faller de bort en efter en här. Är den här kostymen lite för stor för, eller den här kostymen är lite för stor för flertalet svenskar? Jo, det är absolut. Samtidigt så tycker jag att vi det är bra att det finns lite större tävlingar i Sverige också, så att det finns på olika nivåer. Jag tycker att vi saknar en challenger, vi saknar kanske en ITF-turnering som är också lite högre nivå på. Men jag tycker ändå liksom att måste spänna bågen lite, vi får inte vara för rädda heller. Alltså de här spelarna som är här igen, då, de är duktiga, absolut. Men de är fortfarande rankade inte så högt. Så jag tycker inte att vi ska vara för rädda heller. Det finns ju jättemånga spelare som är lite yngre som spelar ganska bra här. Gustav Ström är inte med heller och så vidare. Så det finns ju spelare som har framtiden för sig. Filip Bergevi, Gustav Hansson, Simon Ytberg som spelade här innan också, jätteduktig kille. Så att det gäller att spänna bågen lite också och få spela mot de här spelarna. För det är hit vi ska och ännu längre, tycker jag. Simon gjorde ju faktiskt en jättebra match idag. Och sen ser man, så kommer det till några avgörande poäng i skiljesätt. Då blir det lite vägt eller lite ungt så här. Ja, nej, jag såg inte slutet av den matchen. Men jag har ändå följt honom lite så här på avstånd. Så jag tycker att han gör det bra. Han har bra kille som vet hur han vinner sina poäng. Så absolut. En annan ung kille som är nord är ju Elmer Möller. Som ju vann idag. Någonting duktig kille från Österrike. Så han är också ganska ung. Så att, ja, men där ser man då att han har legat ute under många veckor nu. Spelar extremt mycket matcher under en lång period. Och det syntes ju idag att när det varit jämna bollar, 30 lika, 40 lika, så hade han ofta confidence och vågade gå för det. Så det är mycket, mycket Jocke Nyströms förtjänst där då. Bara 16 år gammal dansken Elmer Möller och kvalar då för första. Först spelar han ett förkval här, vinner 3 matcher där.
besegrar Måns Dahlberg i en jättebra semifinal och sen Isak Strömberg i finalen. Och då känner han väl nästan lite mer press som möter de här jämnåriga än vad han sen gjorde i kvalet. Tror du inte det? Jo, men jag hörde bakom ryggen, hörde jag lite, jag är inte involverad i Elmer alls, men jag hörde bakom ryggen att han var så här, jag vill inte spela det här för kvalet och så där, men då var Jocke ganska tuff, vet jag, mot honom. Ja, men det är klart du ska spela, vi är här och istället för att träna ska du spela de här matcherna nu. Det är bra för dig att spela under press och det har ju på något sätt gett resultat. Nu spelar han andra rundan här i morgon, tror jag kanske möter Salminen, tror jag vann, de spelade under tiden vi har suttit och pratat här nu, men jag tror att Salminen från Finland vann den matchen, så han möter honom i måndag i så fall. Så det blir ju någonting att bita i. Vänsterhänt kille. Spelade, var med i Finlands Davis Cup-lag. Servar bra, han är bra fysiskt, så det kommer bli en tuff match. Rolig match att se på. Finlands Davis Cup-lag som pressade Österrike. Men torskade till slut med 3-2. Men ja, det räcker väl för studion idag här. Vi har ju tittat, vi har pratat med Catella, varför de är inne och stöttar. Vi har pratat med Mike James, fått mycket värdefull information om statistiken i tennis. Segai står här bakom och har skött mobilen på ett fantastiskt sätt. Han ser verkligen taggad ut. Och Segai, kan du titta, jag kan inte vrida mig runt, kan du se hur det står här för Sam? Ett lika i sätt för Sam Taylor, så det kan bli ytterligare en svensk som går vidare. Och sen vet vi ju att det blir en till, för Simon Freund möter Robin Thor. Så att det blir några svenskar vidare till andra omgången i Catella Open. Och imorgon kör vi studio imorgon igen. Ja, det är det. Och vi vet inte, imorgon lägger vi ut på sociala medier vilken tid det blir. Men vi vet redan nu vad vi ska ha för ämne, eller? Jo, vi tänkte prata lite hälsa, lite livsstil och hälsa. Mm. För det hänger ju väldigt mycket ihop med, hälsa hänger ihop med prestation väldigt mycket. Så det är stress, kost, både på banan och utanför banan. Så Louise Tjernqvist kommer hit, som med, jobbar också med akademin här. Duktig simmare, på den tiden hette hon Louise Jönke. Simmade OS ihop, vi tävlade ihop i Sydney. Så det blir kul, och så hoppas vi att Jonas Kolting kanske kommer hit, för han kommer hit och föreläser imorgon. Så en duktig triatlet ju, som också är hälsoinspiratör och debattör. Så lite det blir lite temat imorgon då. Mm. Ja, kul, då kanske man får veta om det är nyttigt med en 150 grams cheeseburgare och stå på en fritt och en påse ostbågar på kvällen eller inte. Men tack för att ni har tittat idag, så ses vi imorgon. Och glöm inte livestreamingen, där följer ni matcherna från morgon till kväll. Tack för idag, hej.